representerad av nummer 24, Erik Berghed, team 514. Thank you.
kör. Det är bra, Göta! Kom igen, trampa! Trampa nu, kom igen! Thank you.
av nummer 29 och Hansgrid och nummer 24 Berget. Tid för Thank you.
Emil Åfer som representerar 3-3-1. Utan assist, team. Thank you.
har förvärvningsmuseet i Stenfors. Genom nummer 15, Noah och Francis. Tid 4.59. Jag tar på fötterna.
Jag vet igen! Kom igen, hjältarna! Kom igen, hjältarna! Och jag måste säga att det var en visning av det innan jag är 23. Det är en fin sak som jag också säger att man har slashing tidigare. Thank you.
avslut som slutar 3-3. Skotten hamnar här i hjälp. 10 för Järfälla, 6 för Jönköpingsberg.